Hej och välkommen till Svenska Kennelklubbens hundutställningsskola. Nu i samband med Stockholm hundmässa. Vi vill bara tala om lite korta fakta inför den här utställningen. Och vi tittar på en Aqua Espanol som ska visa lite grann hur det går till i ringen. Aqua Espanol kan man också säga är en spansk vattenhund som jag då alltså ska bedöma. Och bedöma, hur gör man ju det enklaste? Jo, man måste läsa naturligtvis en rasstandard. En rasstandard just på den här hundrasen. Och den beskriver från nosspets till svansspets, inklusive helhetsintryck, päls och naturligtvis det viktiga, temperamentet också. Om du inte har en rasstandard på din hund, då tycker jag du ska rekvirera en omgående. Så får du verkligen veta hur din hund ser ut. Domaren som jag i det här läget ska vara, gör en bedömning över hela hunden. Och för att få ner så mycket som möjligt och för att du som utställare ska få någonting nere hem, då skriver man en kritik. En kritik på din hund som baserar sig på den här rasstandarden. Och då ska jag säga att den här rasstandarden, den beskriver en idealhund. En hund som faktiskt inte finns, utan alla hundar har minst 3 fel. Och det gäller bara för mig som domare att kunna hitta dem och för utställaren att kunna visa sin hund så bra så att man inte ser dem. Vad gör man då när man kommer på utställning? Ja, i det här läget så har vi fått in den första hunden. Och det innebär att du ska först söka dig till din utställningsring så fort du kan så att du inte missar någonting. Du skaffar en nummerlapp som du sätter på din vänstra sida. Det finns både den och man kan sätta en vanlig gummisnodd. Men tänk på att den ska vara väldigt synlig så att utställarna och domaren och ringspersonalen ser vilken som är inne i ringen. Alla hundar tävlar i respektive ras. Först hanhundar och sen tikar. Och så är man indelad i olika klasser som är åldersklasser. De yngsta upp till de äldsta och så championhundar däremellan. Alla hundar går sig igenom individuellt och får alltså en skriven kritik i förhållande till rasstandarden. Jag tittar lite snabbt så får du bara se hur jag går igenom hunden. Här gjorde jag alltså en titt på temperamentet. Det var det första jag gjorde när jag kom fram till henne. Jag hälsade på henne. Och sen har jag tittat på hennes huvud, uttryck, tänderna. Jag tittade på hennes hals, hennes skuldra, hur hon är uppbyggd, kroppen, hennes bakparti och så den viktiga pälsen i det här läget. Och nu ska vi se på henne i rörelse också, om allt det här så håller ihop. Varsågod, ett varv runt. Och i det här läget så ska du visa din hund så att den travar på din vänstra sida. Allt för många springer med sina hundar för fort, alldeles när det gäller dvärghundar. Det kan jag säga att det är inte många av oss domar som tycker om det, utan du ska hellre bara gå i rask takt. Och så ställer man upp hunden så fort man kan. Och vilket innebär att det här läget bara står på helt och hållet fritt koppel. Det är det bästa som finns. Hunden uppmärksammar dig, du vill locka på din hund, du kan använda prata, använda din röst. Du kan ju använda en liten godisbit om du verkligen vill förstärka det här. Men just att hunden bara får vara i sin helhet. Som sagt, sen får man sin kritik och man får sina priser. Och naturligtvis, de fina priserna är ju naturligtvis certifikat eller HP när man är ungdom. Det är bra priser som man naturligtvis vill vinna. Men jag kan säga också att det är bara en enda hund som är best in show på en samling av 6 eller 7 000. Det kanske är 250 stycken hundar som blir bäst i rasen. Och resten, alla andra 1000, ja det är ju de här vanliga som just går på utställningen för att få veta hur ser min hund ut i jämförelse med alla andra hundar i den här rasen. Jag säger välkommen till Stockholm Hundmässa och vill du veta mer så är det bara att kontakta Svenska Kennelklubben eller så kan du också rekvirera våra utställningsregler så får du veta exakt hur det går till. Välkommen och glöm inte att det är samma hund som du har med dig hem som du hade till utställningen. Vi ses!